En bra teamledare för mig är någon som kan hjälpa mig i vardagen, stötta mig i det dagliga arbetet och vara en hjälpande hand i svåra situationer. Här tar vi del av barn och ungdomars livshistorier. Som teamledare ser jag till att trygga och stötta handläggarna så att de kan vara viktiga vuxna för barnen. Det bästa med mitt jobb, förutom att få inspirera och se handläggarna lysa, är att jag får vara en del av barn och ungdomars vardag. Det är en fantastisk känsla. Gör skillnad du också. Bli teamledare hos oss.